Alice Teodorescu Moves syn på Sverigedemokraterna och invandringspolitik har synts mycket i medierna sedan hennes stora personporträtt i Dagens Nyheter i helgen. Jag är här med Nima Golam Ali Pohr, riksdagsledamot för Sverigedemokraterna. Tack. Vad är din syn på de kommentarer som Alice Teodorescu eh, har framfört om Sverigedemokraterna och deras invandringspolitik? Jag har ju skrivit ett inlägg om detta i sociala medier och det jag vill lyfta fram från det inlägget är när hon berättar att Sverigedemokraterna har vissa bevekelsegrunder och att hon har andra. Och vad hon gör då är att hon förminskar andras bevekelsegrunder utan att berätta vad det är. Till exempel jag själv som är Sverigedemokrat, jag gick med i Sverigedemokraterna för att jag bor i ett särskilt utsatt område och tyckte helt enkelt att min stad och mitt område klarade inte av mer invandring. Och det finns andra sverigedemokrater som har gått med i partiet för att ens närstående har blivit drabbad av invandrarvåldet. Och då går man med i partiet. Och att på något sätt att säga att dessa bevekelsegrunder som är mer genuina än Theodorescus egna, att dessa bevekelsegrunder skulle vara mindre värda och att förminska dem. Det är faktiskt en förelämpning mot alla de människor som blivit drabbade av invandringen på olika sätt. Och sedan antyds det i den här personporträtten av henne att Sverigedemokraterna skulle vara ett rasistiskt parti. Ändå är vi det parti som kämpade för att lyfta upp frågan om migrationen. Och, och Trots detta så, äh, anklagas vi fortfarande för främlingsfientlighet från en person som säger sig äh, liksom lyfta fram migrationsfrågan. Samtidigt ska jag säga... Hon har ju partikollegor i riksdagen som absolut inte har samma attityd. Alltså idag är det så att vi har ett jättebra samarbete med Moderaterna, och Kristdemokraterna och Liberalerna. Och det är ju vår, till stor del vår migrationspolitik som genomförs nu med de här tre borgerliga partierna. Så hennes beskrivning av SD sticker ut på något sätt. Det avviker från den beskrivning som finns hos de flesta borgerliga politiker idag. Så Hur bedömer du Teodorescus ståndpunkt i förhållande till den nuvarande politiska debatten om invandring och SDs roll? Alltså, om, jag ska, om jag ska sammanfatta det så är det bara folkförakt. Det är ganska dumt att inför ett val om man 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 ska ställa upp i ett val. Det första man gör är att i visar ett förakt för, för vanligt folk. För det är inte så att bara för att man är en borgerlig debattör och... och har varit med i de här borgerliga kretsarna, att ens kritik av invandring blir finare. Jag skulle säga att de som har blivit drabbade liksom, av invandringen och de dess konsekvenser, liksom, eh, ofta eh, när man liksom, varit i områden där man bott nära invandrarna. Att deras kritik är faktiskt mer genuin än Alice Teodorescus som eh, enligt mig har gjort det här mer för sin egen karriär. Det var, det var så att hon tog upp det här när det började gynna hennes karriär. Medan vanligt folk, de kanske inte ens ville ge sig in i politiken. Och till sist så tänkte de, jag måste bli medlem i Sverigedemokraterna för att göra något åt den här saken. Och de bevekelsegrunderna är ju mer genuina och att förminska det det är helt enkelt fel, det visar ett förakt för de människor som kämpade i flera år och, och, och tog, tog emot faktiskt mycket skit för att uh, den här frågan skulle lyftas upp. Uh, yeah. och, uh, du var inne på det där att man upplever att uh, Teodorescu anser sin egen ståndpunkt för migrationspolitik vara noblare, uh, finare än det som, det som förespråkas av SD. Uh, vad säger du om det här? Ja, alltså, jag tycker Det visar ju på ett folkförakt. Alltså, här har vi någon som inte riktigt har varit med på den här resan från den tid då eh, ingen ville prata om invandring. Alltså, en anledning till att jag gick med i Sverigedemokraterna var för att det fanns inget annat parti där man ville diskutera den här frågan och dess konsekvenser. Så bodde man i ett område där de sociala problemen berodde på invandringen, så var det inget annat parti som ville diskutera detta. Och att då komma och säga att ja, det här partiets bevekelsegrunder det, det är mindre fint eller felaktigt på något sätt, det visar ju att man inte har varit på den här resan där man liksom har lyft upp den här frågan Trots allt motstånd från etablissemangspartierna. Och det har ju funnits mycket motstånd. Jag själv, när jag gick med i Sverigedemokraterna, jag blev ju misshandlad i mitt eget område. Och det är många andra som har varit med om hemskare erfarenheter när man lyft upp den här frågan. Och att ens kritik förminskas på det sättet utan att ens redovisa varför. Alltså det hon säger i den här personporträtten, jag har inte samma bevekelsegrunder som Sverigedemokraterna och senare i sitt försvar så säger hon, jag har inte samma bevekelsegrunder men hon, hon berättar inte ens vad hennes bevekelsegrunder är och vad Sverigedemokraternas är. Och när jag pratat med Sverigedemokrater, ofta är de bara oroliga för sitt land. Eh, och ofta tar de också upp de sociala problemen och att Sverige ekonomiskt inte kan hantera en sådan stor migrationsvåg Man kan inte ta emot hur, hur många invandrare som helst. Egentligen det är det samma bevekelsegrunder som Alice Töderö ska upp. Men hon vill på något sätt framställa som att eh, de orsaker, de anledningar till att vi diskuterar invandringen det skulle på något sätt vara något annat och något eh, kanske främlingsfientligt. Och det är ju inte sant. Och du nämnde också lite det här med att vilja främja sin karriär och det finns de som påstår att det här är en strategi för borgerliga partier temporärt närma sig SD för att återta väljare. Ja, Hur ser du på ja. det? Jo, alltså det, det är ju så att många av de här borgerliga partierna har haft väljare som inte har haft samma åsikt som partiet i migrationsfrågan och många av dem har kommit över till SD då. Och jag har ju till och med på kommunnivå sett det här hur när vi sätter press på de borgerliga partierna så närmar de sig vår position. Och det här är precis vad Teodorescu har gjort. Sen är det så, har man liksom haft en ståndpunkt som är antietablissemang i migrationsfrågan då får man inte jobb på SVT. Så, Alice Teodorescu har, har ju haft liksom ett jobb hos SVT innan hon blev första namn hos KD eh, inför det här EP-valet. Det, det visar ju att det här handlar egentligen om att hon har eh, för att främja sin egen karriär närmat sig de här SD-ståndpunkter och, och, och vad hon gör i efterhand är att hon säger liksom, nej, STs bevekelsegrunder var fel utan jag har några fina bevekelsegrunder men det var ju hon som närmade sig Estes ståndpunkter och det var ju de borgerliga partierna som har till stor del anammat Estes migrationspolitik som vi håller på att genomföra idag. Alltså det är Sverigedemokraternas migrationspolitik som till stor del håller på att genomföras även om vi gör kompromisser med de borgerliga partierna. Men om du går tio år tillbaka, den politik vi håller på att genomföra idag, som regeringen håller på att genomföra idag, vems politik var det för tio år sedan? Och att sedan, från Teodorescus håll, komma och att, att, att attackera SD och förminska liksom, vår politik och, och vilka bevekelsegrunder vi skulle ha haft. Det är faktiskt rätt fult. Och det är rätt eh, taskigt också mot alla de väljare som vågade en gång i tiden rösta på este, För det var ju så. Sa man att man röstade på este och det är fortfarande så idag i vissa kretsar, så blev man stigmatiserad på olika sätt. Och att förminska de människorna och deras bevekelsegrunder och överhuvudtaget antyda att de skulle vara främlingsfientliga. Det är faktiskt fel, det är fel. För de är lika oroliga för det här landet som Alice Teodorescu påstår sig vara. Och Vad betyder Teodorescus agerande för det fortsatta tidösa samarbetet? Faktiskt inte så mycket. Jag menar, jag ska träffa några kristdemokrater idag och ha ett seminarium försöka anordna ett seminarium om Iran. Det, det, sker, det finns ett jättebra samarbete. i riksdagen. Eh, det bästa hon kan göra just nu är att sluta visa det här folkföraktet så att det lägger sig lite det eh, och eh, sluta förstöra det här bra eh, diskussionsklimatet som vi har mellan tid och partierna. Du var lite inne på det nu. Hur ska väljarna förhålla sig till Teodorescu? och hennes likasinnade för att inte luras till att rösta vänsterliberalt? Hur ska man kunna se igenom det? här? Är det något att se igenom? Alltså, jag tror, Ser man på den här intervjun hon har gjort med DN det känns som att hon kör sitt eget race. Det finns inga kristdemokrater idag som jag träffar som skulle säga att de överhuvudtaget är för fri invandring. Det är liksom... En ståndpunkt som är främmande för kristdemokraterna och för alla borgerliga partier. Kanske det finns En och annan liberal som är för fri invandring men eh, kristdemokraterna och Moderaterna, det finns ingen där som är för fri invandring. Så, eh, man får förhålla sig till Alice Teodorescu på ett sätt och kanske till kristdemokraterna på ett annat sätt. För eh, De uttalanden hon gör eh, det speglar inte riktigt eh, Kristdemokraterna eller Moderaterna. Så man undrar egentligen vad hon står för egentligen. Och då får man förhålla sig till henne som person helt enkelt. Tack så mycket Nima Gholam Alipour. Riksdagsledamot för Sverigedemokraterna. Och tack för att ni tittar på Riks.